Bandet rullar. Jag hoppas allt är bra där hemma. Välkommen till den här videon som är då uppe i del 10 av min sammanfattning av e E-kursen på gymnasienivå. Och i förra delen, del 10, så vet ni att jag pratade om primitiva funktioner. Nu ska vi se vad det har för koppling till integral eller ja, ni kommer inte få se det egentligen. Den här, <laughs> den här videon kommer jag på, det kommer i nästa. Men hur som helst, jag kommer introducera integralbegreppet, hur det har en koppling till eh, area och så vidare. En ganska kort lektion, men är jätteviktig. Eh, vill ni stötta mig, tittar snett upp där, ni vet precis vad ni behöver göra. så underlättar det för mig att göra mer material att bli taggad. Kom gärna med eh, respons eh, Skriv någon trevlig kommentar. Så med det sagt så tror jag att vi kör igång. Återigen så ser ni det centrala innehållet här och det mesta har ju varit, alltså oavsett spår så har det varit samma då hela vägen. Så Allt som handlar om integraler kommer vara gemensamt för B och C men efter den sista integralvideon då så kommer det dela upp sig lite grann beroende på om man läser B och C. Så då kan ni bara titta där uppe. Det är aktuellt för er eh, beroende på vilket spår ni läser. B eller c spår. Så, eh, en integral. Vad är en integral mer än ett väldigt coolt avlångt S som ni ser här nere. Hör ni integraltecken. Ja, rent grafiskt så motsvarar en integral en yta under funktionen. Så här, så om ni tittar här nere så har vi en funktion. Och en integral då motsvarar ytan under. Skulle vi ha en funktion som löper under x-axeln då är det ytan upp mot. Så vi, om vi tittar här. Vi hade haft en funktion som kanske hade gått någonting i den här stilen. och man vill beräkna en integral. Man räknar alltid ut en integral från ett värde. Kallas för en undergräns till ett värde, en övergräns. I det här fallet så skulle det motsvara följande. Det området och det området. Nu är det som så här att så det enda ni behöver känna till i den här videon då är hur man eller mitt mål att ni ska uppnå för förståelse i den här videon är att göra en koppling till vad innebär en integral rent grafiskt då. Och jag ska och sen så i nästa video så kommer jag visa hur vi algebraiskt faktiskt räknar ut den här ytan. Men en viktig sak nu då. Så 1, en integral. Jag ska alldeles strax beskriva hur vi skriver ut dem, betecknar dem. Men en integral tecknar en yta mot x-axeln. Och eh, när man räknar ut värdet av en integral, nu kommer vi inte lära oss hur vi gör det i den här videon, men vi lär oss det i video. Så är det så att en integral räknar värden ytor som är ovanför x-axeln räknas positiva ytor som är under x-axeln räknas negativa. I det här fallet så skulle de här ju nästan kunna ta ut varandra de här två ytorna och integralen summerar till noll. Men hur skriver man en integral här nu då? Jag kommer kladda lite här för att jag gillar att kladda. Säg att vi har en, en funktion, vi döper den till f av x här. Då kan vi säga att vi har här kanske 1 till och med 7. Om vi skulle teckna en integral och räkna då ytan, ytan här, men med i åtanke att den ytan under x-axeln räknas negativ. Så ställer vi upp integralen på följande sätt. Man har ett avlångt s, jag återkommer alldeles, alldeles strax till vad det här egentligen är. Så ska nedre gränsen vara här, det är uppe då, den nedre gränsen. Den är vänstra gränsen om vi tänker ett koordinatsystem. Och den övergränsen gränsen hamnar där. Själva funktionen har ett fint namn. Den kallas för integrand. Men det är bara den funktionen vi ska integrera över. Och den funktionen då ska vi multiplicera med dx. Och här kommer ju in en massa konstigheter. Och ut kommer den här eh, ytan då. Ytan. Men kom ihåg. Den här räknas negativ. Och den här ytan räknas positiv. Och det är inget, när, vi, när jag väl visar er hur vi räknar ut integraler i nästa video, eh, algebraiskt, då är det ingenting man behöver tänka på utan det sköter sig självt. Det här med negativ och positiv men jag ska ändå känna till det här. Det kan komma konceptuppgifter som på något sätt gör att ni inser att ska få ett visst värde och att ni inser att de kanske tar ut varandra, de här ytorna ovanför och under. Men Okej, så när ni vet, så normalt sett då så kanske man skriver in eh, hur funktionen ser ut här eh, istället. Så att, eh, så att vi skulle haft en andra gradare eh, istället. Så Att vi har en andra andragradsfunktion så här. Y eller f av x lika med x kvadrat. Och vi vill hitta ytan mellan det kanske. Här området va? Från funktionen ner mot exakt. Skulle det vara från 1 till 3, det är alltså gränsen i x-led här. Det är vilka värden egentligen på den oberoende variabeln vi ska diskutera med. Här inne då så brukar man normalt sett då skriva själva funktionen och sen multiplicerat med d. Skulle funktionen och här då skulle den här arean bortas ut ur den här y. Skulle funktionen innehålla fler än eh, en term, så är det x2 plus 2 och så skulle vi integrera över den här då. Så är det viktigt att, säg att vi ska från 2 till 5 kanske och så ska vi integrera över den här funktionen. Då är det viktigt att sätta funktionen i parentes. För att det här gånger dx det ska vara multiplicerat med hela funktionen. Det är viktigt att sätta det i parentes. Glömmer ni parentesen så är det inte korrekt uppställt. Och nu vill jag komma till, vad är det här DX för? Vad står hela integraltecknet för? Så låt oss kladda ännu mer. Okej, okay. Lite mer generellt. oj vilket... <laughs> vilket stort integraltecken. Um... Så vi gör lite generellt här nu. Så skriver jag, det här är vår integrand. Jag har skrivit allting i text här att det kallas för integrand och så det hoppas jag. Eh, ja, tänk på integranden. bla. Så om ni vill pausa här nu. Eh, jag gillar ju inte bara läsa rakt upp och ner så därför så freebasar jag lite grann. Men eh, här står allting sammanfattat om ni pausar och tittar och det. Men som sagt, där som är här inuti är vår integrand. Den här biten. Grand. Men det är bara ett fint ord för funktionen vi integrerar över. Hur som helst. Så vad är det här? Och då vet ni att nu skriver jag f av x, bara för, Lite snyggt men normalt sett så skriver man ju ut hela funktionen här. Och då ska den vara in, inom parentes. som jag vet. Vad är detta för någonting? Nu? Ehm, då vill jag generellt. Då vill jag generellt. Då någonting här en funktion f av x. Så, f, x. Och ni vet att intervallet AB, den nedre gränsen, den sätter man här nere. Den övre gränsen. Vad är det här kurja då? Vad står det här för egentligen? Jo, det ska jag säga. Funktionen som vi har här, vad, vad, vad är det egentligen en funktion ger oss? Jo, den ger oss ju ett Y-värde för ett tillhörande X-värde. Så hela f av X tecknar ju faktiskt Y-värde. Hela tiden. Så funktionen beskriver ett y-värde. Så om ni tänker efter här så tar vi ett y-värde gånger någonting konstigt. Vad är det här lilla d för någonting? X vet ni vad det är. Det är ju vår variabel i x. Ehm, jo, dx är någonting som vi i matematik kallar för en infinitesimalt liten i x-led. d d:et står för att vi har en infinitesimalt litet avstånd och x är att det är i x-led. Och vad är infinitesimalt för fint ord? Jo det är ju i princip motsatsen till oändligheten. Det är att man gör någonting oändligt litet. Och okej, okay, så vi... Multiplicera alltså en höjd för funktionen beskriver en höjd. Funktionen beskriver ett y-värde och y-värde är en höjd. Så här har vi alltså en höjd gånger en infinitesimalt liten, liten, liten bredd och den är så oändligt liten att det finns liksom ingen, vi kan inte sätta ett värde på den. Den är så liten som vi inte kan sätta ett värde på oändligheten. Man kan alltid göra någonting större. Man kan alltid göra någonting mindre också. Så det är liksom ett ett, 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 ett koncept här ett Infinitesimalt liten. Så vi låtsas att jag skulle kunna zooma in här nu. Vi kan ju inte rita in en, en icke definierad bredd eftersom den är infinitesimalt liten. Men om vi skulle zooma in här nu säger vi. Zooma in här, så zoomar in. Då kan vi tänka oss då att ja, här har vi funktionen och sen så har vi vår höjd här och så har vi x-axeln här. Och så höjden då beskrivs av funktionen. Så f av X det är alltså höjden. F av X, kanske ska skriva det istället. Lite snyggare. Så, oj. Höjden anges ju hela tiden av funktionen. Det är ju det som en funktion gör. Och så sa vi då att vi hade en, nu ritar jag ut det här och det ser ju jättebrett ut men det var för att få en, en konceptuell bild av detta. En extremt liten bredd då. Och de här två multiplicerar vi med varandra. Ja och vad får man när man multiplicerar en höjd med en bredd? Ja det är klart att vi får ut en liten area. Den här arean är ju så extremt tunn. Eh, så tunn så att ni knappt kan föreställa er det. Men det är det vi har här. Så det här tecknar alltså en liten, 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 liten area. En liten sån här rektangel kan man nästan tänka sig då under funktionen. Och det s står för, för det är faktiskt ett S. Det är en summering. Vad är det vi ska summera? Jo vi ska summera alla de här minitrianglarna. Från ett X-värde, det är den undre gränsen. Undre gräns. Gud vad fult skrivet. Undre gräns, det Gräns. Och övre. Det här står helt enkelt för att Ja, Okej, okay. vi ska summera en massa små aria-enheter där varje aria-enhet är en liten liten triangel, åtminstone i, si i tidled är den liten eftersom vi har det här Dx. Eh, och vi ska multiplicera det med då funktionen för varje ställe i x-led då var vi befinner oss. Och sen så ska vi summera alla de här trianglarna, det blir otroligt många sådana här trianglar ju. Och så ska vi summera dem. Och summerar vi alla de här, är ja, det är klart att vi får totalytan under hela. Så, och det är ju inte konstigt då heller att inse varför vi får att den räknar negativ, den här ytan som negativ. För här har vi negativa så att säga y-värden. Och en negativt y-värde gånger en liten bredd, och då får vi ett negativt värde. Nu finns det ju inget som heter negativ area men ni kan ju tänka att Ja, den här ytan räknas i alla fall som negativ. När vi... Så där är allt. Man egentligen behöver känna till att ni ska förstå att, att en integral tecknar en yta under en funktion. Så man kan ju tänka sig att det kan komma sådana här uppgifter. Det är mycket kladd här nu men det kan komma sådana här uppgifter. Att ni får en funktion som ser kanske lite rolig ut. På en del utan räknare som ser ut typ så här så så, ja, någonting sånt, Fx. Som så en väldigt, väldigt lustig funktion. Och så står det så här, 0 till 7 kanske. Och Så vet ni också vad det är för x-värde där och ni behöver också veta hur det här sägs. Kan ni komma en uppgift? Okej, okay. beräkna integralen mellan 0 och 7. fx dx Okej. Okay. Då ska ni ju inse att ja, integralen tecknar en yta under funktionen. Så det är ju hela den här ytan vi ska räkna ut. Det kommer bli värdet på den här integralen. Återigen i nästa video så kommer jag visa hur ni gör detta algebraiskt. vi kan ju räkna ut detta. Eh, mer än det jag gör nu. För nu hade jag en väldigt kantig funktion. Men det skulle kunna komma en sån här begreppsuppgift eh, på en del utan räknare. Då får man helt enkelt göra så här. Okej, vad har vi för area där? Det är 5 gånger 3 va? Eller hur? gånger höjd. Och här har vi då bas 2 och så är det en triangel. Så där är det ju basen gånger höjden delat på 2. De tar ut varandra. Så här har vi då totalt yta 15. Och här har vi 3. 15 plus 3 är 18. Så Värdet på den här integralen är 18. Jag pratade lite sist om också i förra videon vad en, en primitiv funktion får för enhet. Titta gärna i slutet på föregående video om ni har missat vad jag menar med det. Men det är så att integraler kommer ha samma enhet som primitiva funktionen till själva funktionen då, själva integranden. Så, och vad en integral tecknar det är förändringen i den här enheten, vad det nu är, om det är en förändring i sträckan, en förändring i antal, förändring i vad, vad nu den primitiva funktionen säger eh, och står för. Så kommer en integral teckna förändringen i det här intervallet som den över och under gränsen. Jag kommer visa en sån exempeluppgift i nästa video. Så om vi tittar lite grann här. Om man, man kan ju skriva in det här i GeoGebra. Det visar jag också i nästa video. Så den här videon blir ganska kort. Jag ville bara få in kopplingen mellan integral och yta och vad eller vad integraltecknet står för och de här orden som integrand och vad DX är. Och så vidare. Men här har jag visat då hur man kan i ioEva rita ut och se det här visuellt. Så här ser ni då eh, värdet på integralen från 2 till 5. Ni ser här nere i X-led 2 till 5. Och eh, funktionen som ni ser här då är ju x-kvadrat. Och ooEva spottar då ut vad Värdet på integralen är, står det 39 där och det var väldigt smått. Mm. Ett annat exempel, här har vi då en funktion som är väldigt lätt för den är bara y lika med x. Eller f av x, är lika med x Och Då har jag här försökt att här skulle det kunna vara en fråga på ett prov. Jag kom på en riktigt bra fråga här. Jag inte säga den. <laughs> Jag säger den till min kollega. Eh, ja, hur som helst. Här då så bör man ju inse att eh, om, om, man skulle, om det hade kommit på en räknafri del och så ska man beräkna då vad är det här integralen det blir. Och här har vi den från minus två till två. Och ni ser redan att Georgieva har spottat ut noll. Men jag påstår att utan en enda beräkning så hade man kunnat lista ut vad den här... Vad den här... Vad den här, vad den här integralen skulle få för värde. Om ni tittar här så har ni ju... Det, här, det finns något symmetriskt med detta ju. Om ni tittar, vi har lika stor area under som över eh, x-axeln. Eller hur? Basen är två här, höjden är 2 kan man säga på den här triangeln. Och samma här, bas 2, två, höjd 2. Två. Det är två identiska trianglar och den ena ligger under x-axeln. Räknas som negativt, den andra ligger ovanför x-axeln räknas som positivt. Så De två tar ju ut varandra. Så här, det skulle ju få 0 här. Avslutningsvis. Så sa jag ju lite grann att det finns en koppling till primitiva funktioner och det finns två begrepp som heter bestämd integral och obestämd integral. Och jag vill bara diskutera vad skillnaden är där. Då är det så att en bestämd integral, det är det vi har pratat om hela tiden, det är att man har gränserna mellan vilka värden man ska integrera helt enkelt. Så man har en undergräns, man har en övergräns. och har man sin integrand här då, själva funktionen 2x och räkna ut det så kommer det komma ut ett värde här, en siffra. Men. Eh, ska nog inte ha det C. Eh, om ni såg på min förra video så har ni lite koll på det här med primitiva funktioner. Då är det så att om man skriver en obestämd integral på det här sättet så mo, alltså en obestämd integral där vi inte har ett intervall men vi skriver in vår integrand, det vill säga funktionen här, och DX och så vidare. Då kommer svaret vara en funktion till integranden. Vilken funktion till integranden? Jo, den primitiva funktionen. Så utkommer en funktion här som är den primitiva funktionen till den här integranden. Men c här ska ni inte dela med. Utpoppar då den primitiva funktionen om man skriver det som en obestämd integral. Så eh, med andra ord obestämd integral x. D eller ja, dx. Då ska vi alltså hitta, och vi kan väl ta något annat kul. Cool. Vi kan ta e upphöjt med 2x. Dx, eh, det här skulle då motsvara, eftersom det är en obestämd integral, då vet vi att svaret som poppar ut det ska vara den primitiva funktionen till det här och det är ju e upphöjt med 2x delat med koefficienten uppe i som är exponent. Delat med. Och de här eh, reglerna tittar primitiv funktion Har ni missat det så var det föregående film. Så det var nog det jag ville säga mest i den här. En liten, liten, liten introduktion till det här med eh, integraler. Så I nästa video så kommer jag visa er hur vi faktiskt räknar ut de här hur primitiva funktioner kommer komma in i beräkningen när vi löser integral algebra. Så vi ses där hörni. Jag hoppas att den här videon har varit till nytta på något sätt. Tumma, prenumerera, tryck på klockan så ni inte missar matta. Nice it. Hörni, ha en bra dag. Dessutom i en annan video givetvis. Ha det fint, hej.